Hej Maria. Hej. Vi hittar oss cirka samma sted I fjör. Ja. Ja. Och det är så att du G-kyrkan är inne här. Och det är en sån ett hodjus heter det faktiskt, va? Ja. Ja. Det var det brukt. Och det är nog så emjugar omstöver, men nog så jag vet inte, jag får sån här Bethlehem associationer. Ja. Men det som jag också spyrjade om. Det är nu du just att det är kvar. Spela till att du blir via kom åter. Ja, alltså jag hade flera årsöker, alltså han visste jag så det tog att ta ju mening. Och ta ju mening för kyrkorna av och ta ju mening halt jag för folk att kyrkan är det. Och här så är det till stort lyft och G-festivalen är så bröjer och i sån uttryck och på alla huxande makter och det att hetta ösne ber till att vara en integrerad pastor av hållda konceptet är ordentligt stortligt och det är alltid att det är bliv vi tog inne och jag har alltid att alltså mun så läs färtan av och när kon öron som är vi först år är att kyrkan är ösne här som två eller tre samlas. Och det är så ömmäktigt att vara kyrka på tannmåten. Ja, vi får är här som folk är och inte omvänt att folk är här som vi är. Bäge pastor höra till att vara kyrka, byggningen och så en sån ett emjukt hutchus som heter en festival, en pop-up kyrka kan man kalla det. Och det visar sig att folk är glada för att vi är att präster är höjda och lugga kommer in och så är det imest kvui folk kommer här. Men det är ett inbjudande rum alltid och tror hon alltid komma och vi ser den annars årsöken så är det här fint för oss det är alla välkomna in här. Men så är det också som kanske tar vi också mer än bara att stretcha benen och lyfta och så är vi där. Och jag hade det att ta bjöd ett rum här som folk kan komma in och på händamattan är tager mening för mig och för oss som är vi och just ner. Så ja, det är så nära årsöker vi om oss. Och så här har vi som kyrka en god boskap och bära falske och han alltid verur nog så utörslig gjort vi att möta upp och helt maten. Ja, det alltid så. Ja. Ja, det var en länk och djup grundgivning. Du kan inte störa så heter det. Nej. Kvätt ger det faktiskt att det är vi. Alltså och kan du fortælla när det är uppe och när folk kommer och akkurat som kvätt kyrkan ger och GFSA. Vi har uppe kvarskvald av festivalen från klockan 6 till midnatt ish. Och vi har tror jag 4 präster som har vakt i Gasarö kvarskvald och vi gör som så inte så relevant. Vi gör kaffe och däckar bord vi smakar och så är det för att tändstickor är till folk att vi ser hur tändret ljus för onkeln som det saknar eller är gå i eller av öron orsakon. Och så faciliterar vi det egentligen att ja, alltså vi är på här premisser som folk sätter egentligen. Hvis folk har prata så är det också pratar vi. Hvis folk bara har lugga slappa av och kanske lätta in i afton lite så är det så det här fint. Så allt efter kvar kommer in och så är det här synd kvart vi gör. Men vi är och vi är tök och det är tillgång som och ända mal vi är alltid. Ja. Ja. Hvis jag spyr alltså ta kunde flyga just så rum med kaffe och man kan kunna prata. Men det är kyrkan och det är präster som sitter. Det är också särskilt. Jag vet inte om skulle spåra någon annan, men det spyr jag bara till. Kvärt är det som kvärt ger tar vi hetta tilltäcket till att det är kyrkans skipa fyr och att det är präster som sitter så här.
är det en särskild tickn i du eller är det en särskild fri i det eller kvart? Hur suxar du om att det är? Att kan det Jerry Hector. Eller vi tar rum och tar lötna som tar man för in ner och såna kan. Att det som är nog så stort som jag upplever nog så ofta till det att folk det kommer över där och skulle lugga finna ut att det är fnäcka. Och så jag det kyrkan och komma kanske och ta så härst och är glad och så. Men så känns man ju in där. Det är en kyrka. Så för alltså volymen för det är nog så speciellt ja. Då att det är inte in i rummen och så själv som indikerar att det är en kyrka. Men utan kanske vi där finns en altartavla och jag som visar att det är en kyrka. Men det ständer och jag har aldrig alltså det är att jag vet inte hur god. Jag har kanske det skulle spåra någon annan. Men jag går så lagt mest till att att folk lackar lukka som volymerna av stämmorna att det kommer in där. Och kanske också slappa sin mer av kroppen. Jag vet inte vad det är. Ja. Kanske näka vi att kanske vi där brukt för andakten och alltså höjla en rum och ankran hatt. Ösne och det mest råkaliga värsliga, jag vet inte. Att det kan några andra filosofera om. Och jag har alltid fast alltså köpa premisserna eller så. Ja. Det har alltid och så inte först in i en vanlig kyrka som är byggt till kyrkjebruk så är det att han maten man vanligt uppför sig på. Du slappar sig inte och man då så kärst och det är synd det samma som händer här inne och det är kanske det att vi knyter till en ro och en andakt går så ser ut vi till att jag vet ha ett kyrkorum och så är vi kanske kommer bara säga vet så heldig att folk köpa det eller gå tacka till att nu viskar detta rum som det rummet och tog alltid att det blir till och att det blir vitcha ölanägg och att vi kommer efter tog jag att det gör mening på så där nägg var master. Ja. Dåligt. Tack för det. Ja, vi så just. Det gör vi. Ja.